Så där, det gäller att sin kvadrat v är lika med en halv. Jag ska bestämma vinkeln v samt värdet av sinus v och cosinus v om vinkeln ligger i första kvadranten. Och då kan vi ta och titta på trigonometriska ettan. Och så ser vi här att sin kvadrat v plus cos kvadrat v är lika med 1. Och om jag nu vet att sin kvadrat v är en halv, så då kan jag ersätta det med en halv. Så får jag en halv plus cos kvadrat v är lika med 1. Subtrahera en halv på båda sidor, så får jag att cos kvadrat v är lika med 1 minus en halv. Skriva 1 minus en halv. Och det var precis som det jag var på väg att skriva. Det är lika med en halv. Så jag vet att cos kvadrat v är en halv. Då måste cos vinkeln v vara plus minus kvadratroten ur 1 genom 2. Och då är det så här att kvadratroten ur 1 genom 2, det kan vi skriva så här då. Plus minus kvadratroten ur 1 som är 1 delat med kvadratroten ur 2. Och det är kvadratroten ur 2. Så här har jag cosinus för vinkeln v. I första kvadranten. Kvadranten. Är cosinus för vinkeln större än 0. Så negativa värden orimliga. Så jag får att cosinus för vinkeln v är lika med 1 genom kvadratroten ur 2. Så där. Det där vet jag. Och samma sak gäller för sinus. Samma sak för sinus. För sinus. I första kvadranten är sinus för en vinkel större än 0. Så negativa värden orimliga. Vi har vår y-axel där och vår x-axel här och första kvadranten, det är ju den här rutan. Så det är värden som ligger på den här delen av bågen. Så jag får då att sin kvadrat v är lika med en halv. Och det här ger då att sinus för vinkeln är lika med 1 genom kvadratroten ur 2. På samma sätt som vi hade cosinus blev 1 genom kvadratroten ur 2. Jag tog kvadratroten ur på båda sidor här. Så där, så då vet jag värdet för sinus v och jag vet värdet för cosinus v. Och sen bestämmer vinkeln. Ja, då går jag in och tittar i tabellen och så ser jag vilken vinkel motsvarar ett sinusvärde på 1 genom kvadratroten ur 2. Eller jag går in och tittar på vilken vinkel motsvarar ett cosinusvärde på 1 genom kvadratroten ur 2. Och det blir 45 grader. Så ur tabell fås att vinkeln v är lika med 45 grader. Så svar här, cosinus för vinkeln är lika med 1 genom kvadratroten 2. Sinus för vinkeln är lika med 1 genom kvadratroten 2. Och vinkeln v är lika med 45 grader.